tungt så att man missar det där. Just det, det gäller att man... Vi startar satirerna i så kallade rote. Och där. Åh, oh, det gäller att... Nej. Det går ju inte att dra för mycket. Du är färd på nästa. Ja! Där fick jag den. My man. Ser du dem här? Nu tog han in dem. Landställena ute som broms. Till målflygplan. Målflygplan. Flytta in divisionen så att de här individbokstäver. Boxerad upp. De kommer också ligga i väntläge att invänta sin programpunkt. Snöglop. Tycker du verkligen det? Ja, jag har ju faktiskt förmånen att flyga öppet i en dubbeldäckare. Vi har en sån här Tiger. Pressar man flygplanet i dykning så kan man komma upp i 210 km i timmen. Jag ser att de, när klämmarna användes att de flög formationsflygning så som vi såg.
Där har vi vår hjälte. Jajamän, Daniel Ryfa. Tack för en fantastisk display. Det är tillverkat 1940. Jag vill lura med det så småningom. Där. Pappa har flugit just efter utav sin bil man har köpt. Och denna gången så har vi Filip Gärad bakom spaken på Mustangen. Och han väljer att starta med öppen huv. Lyssna på ljudet av två stycken packade mördare.